Musik får man väl säga. Ja, det var jättefint. Jätteroligt att det är så många som är här. Och allra helst så har vi också 7 stycken från Märsta Rotary Club. Halva styrkan från deras klubb. Det ska vi inte vara så. Vi har ju hunnit med då, för de som nyss har kommit, vi har ju hunnit med en liten puttävling på övningsbanan. Och då har Lars Sundblad vann förstås. Det är hans hemmabana och så hade han egen puttklubba med sig. Vilken klubb är han ifrån? Ja, nej, men vilken rotade klubb? Ja, han är från Märsta. Ja, visst. Ja. Är du trött redan, Karsten? Ja. Är du trött redan? Men jag hoppas att vi får en trevlig kväll tillsammans. Och vi har lite sånghäfter som Torbjörn har varit snäll och tagit fram här. Och han har lovat, och kanske Magnus hjälps åt att ta lite ton. Ja, det fixar vi. Men det är du som har köpt de här häften? Ja, från början. Det Åhléns. Och sen så, om de ligger lite oordning så är det ju nummer på varje eller varje visa, varje sång. Det är inte säkert riktigt med alla också, för det är så många. Men Torbjörn och Magnus får hjälpa mig att dra igång det. Så hoppas vi får det kul. Tack. God afton. Välkommen till golfbanan. Tack. Jag har faktiskt tagit mig friheten, och de flesta har varit förra året och gått samman, men nu vill jag med och jag har ändrat på det. Utan det får ni lax ändå i form av ett tag istället med föräldrarom istället för bara gravad lax. Så du får ni både varm och kall pajen där, Västerbottens ostpaj. Och sen får ni en liten skagenöl med lite löjrom i det. Och sen era kräftor som bara tar för sig ungefär 10 stycken per mamma. Och så får ni lite äppelkaka och vaniljglass till, eller vaniljsås till kaffe. Alltså man märker hur mycket man kan göra. Man behöver inte ta upp Nummer 1. Ettan. Hästen kan flyga, ingen får sörja, här finns det både bränning och mat. Hela ska tömmas, sorgerna glömmas, ingen får vara tråkig kamrat. Klappa i hjärta, fröjdas min själ, lumpar serveras genast och väl. Nu tar vi synen öppna på strupen, gästernas välkomstskål. Den kryper om i tarmarna, den nyper, detta är ett ofint sätt. Sväljer den fort och lätt. Men du kanske
Fotboll. Vinden längs knuten fram. Den där jag festlig med glam. Och äta sin kräfta med smak utan hill. Man kan emot så det kräver en till. Skål! Jag hade ingen till, jag hade bara en Carlsberg. Jag bara passa på, jag satt ju till höger men det är ju liksom fel sida, men det gör ingenting. Jag passar på när du står och tackar för det här trevliga initiativet. Och jag är jätteglad att vi som är lite i förskingringen, Lasse och jag till exempel, som har varit med i klubben tidigare, får komma tillbaka och vara med. Så vi är jätteglada och jag hoppas att vi får vara med fortsättningsvis också. Absolut. Och att vi kan göra en massa roliga saker tillsammans och ihop och sådär. Ja, det är det vi ska jobba för. Ja, det ska vi göra. Men det är jättekul. Men då måste vi bli bättre på att spela golf. Förlåt? Då måste vi bli bättre på att spela golf. Ja, det var det. Jag tycker att vi bringar en skål för Ulla-Britt som har fixat ansvar. Absolut. Skål här. Tack själva för att ni kom. Jättekul. Skål. Nästa sommar kan ni ju träna hela sommaren innan vi har avsnitt. Ja, det kan ni behöva.